Är du sugen på bondelivet eller sugen på att flytta till en gård på landet? Ja, då har du här åtta av Sveriges mest kärlekskranka bönder. När årets säsong av Bondesökerfru drar igång på onsdagen så får vi följa åtta nya bönder som alla blev helt tagna av gensvaret från folk som ville dela bondelivet på landet. Det var väldigt, vad ska man säga, stort för mig att så många har skrivit brev till bara till mig personligen. Jag hade ju tippat på att det skulle vara väldigt få brev egentligen. Om man ska se alltså den lilla grupp som jag vände mig till så var det ju alltså bara wow. En av bönderna som söker kärleken är 21-åriga Hanna från Västergötland. Det har varit väldigt så här känslomässigt, upp och ner och hit och dit. Och man vet inte riktigt vad man ska tycka och känna. Det har varit väldigt mycket liksom känslor på olika sätt och det är man inte riktigt van vid, inte jag i alla fall. Det svåra med den här sommaren, eller det jobbigaste har ju varit att man har gjort folk ledsna. De tidigare säsongerna av Bondesökerfru har varit väldigt lyckade resultatmässigt. Av 16 bönder så har 9 stadgat sig och en har till och med tagit steget ända fram till altaret. Man behöver inte ändra ett vinnande koncept. Det är ju personligheterna som är med, som är annorlunda såklart. Och vi har 8 helt fantastiska bönder och 4 som vi följer under hösten då, som vanligt. Och det blir kärlek och svartsjuka och dramatik precis som vanligt. Och hur gick det då med kärleken för årets bönder? Du får kolla och se.